jättebra. Bra, solen kom ju fram så att det är lite sent i och för sig. Peter är hur cool som helst. Det var jätteroligt att faktiskt få jobba med någon svensk här i LA. För vi har alltid jobbat med amerikanare. Och det känns jätteskönt att jobba med Peter, för man kan bolla med honom, man kan säga vad man tycker om och vad man inte tycker om. Och vi ville ha mixta tid då i öknen, och då sa han att men då kör vi in så här 50-talsmickar, och det var mycket häftigare. Så att jag tycker Peter är bra. Jättebra. Okej. Speed and energy. You want to ride in a big limousine. I know you want to take a little bite of the fame machine. You wanna be discovered, end up on the cover of every star and start a supermodel magazine. Du kan katta. Sanne, skitbra. Det ser jättebra ut. Och det var någon grej. Jo, dina brallor ska upp. För de bara hängde lite så där. Det går jättebra. Ja, jag var bara lite distraherad av de här som bor här. Jag bara hänger här och pratar lite med folk och kommer på sin trehjuling som står där borta. Skönt. So, but you live here? Yes, ma'am. In the desert? Freaky. I think that's kind of cool. No, but it's cool because it's so different from Sweden. So where's your house? My house is right over there. See where the sun's at? Yeah. Right below it. Vi har inte tid att göra macken. Nej. Och vi hyrde honom för att vara med, så att vi vill att han spelar pojkvän till någon av er. Och det är ju bara att du bor där, kan ju ni två bo där. Och vad ska vi göra med varandra? Eller vad? Bara kramas och ge honom en puss eller något sånt där. Det behöver inte vara på munnen. Ni fast det gör jag inte. Nej, det gör jag inte. Då får fan Elisande. Du får bara på kinden så här då. Nej, har du pratat med Laila? Nej. Laila? Må vi snacka med dig med? Jag får pussa honom på kinden och hålla på med honom. Nej. Nej, men det vill veta. Nu passar ju in. Han ser ut som en redneck. Ja. Det är ju perfekt för dig. Men alltså... Men han ser ut som en redneck. Ja, men det är inte ett skämt. Ni säger nej, det så. Ja. Hej då, och sen drar du liksom. Laila. Alltså, nu för där var du. Fy fan vad taskigt. Alltså, fy fan vad taskigt. Alltså, Peter. Han är inte mitt förslag. Alltså. Fattar inte du att det var ett skämt? Det var ett skämt. Fy fan. Åh, herregud. Känn på hennes hjärta. Hon är som en jävla kanin. Ja, det är det. Jag förstod inte att det var ett skämt hennes, men det första jag tänkte var så här, åh fy fan, vilken jävla tur att jag inte valde att jag bara... Alltså fy fan. Jag förstod ni inte att det var ett skämt? Det är såklart de här beskrivningarna gör. Det känner mitt hjärta. Ni kanske förstod att jag inte förstod att det var ett skämt. Jag bara, jag dör nu. Andreas, han sa det till oss så här, shit, alltså jag fixar värsta grejen. Det kommer vara två helikoptrar som kommer följa er när ni åker i Cadillacen. Och så bara såg jag alldeles nyss att helikopterna är så här små. Två stora helikoptrar kommer att följa med er. Will you fly away with me? Yeah. All right, that somewhere. Coming that way. That's perfect. Det right. Jag tycker tjejerna fungerar jättebra. Och framförallt tycker jag att de kommer igång mycket, mycket bättre ju längre dagen gick egentligen. Liksom. Så nu ska vi bara packa. Killarna håller på att packa här för att gå hem och fortsätta med Bitti.
Under tiden då man varit i Los Angeles nu så har singeln då mastrats. Det har satts ihop ett konvolut. Det har massa grejer hänt. Så den roliga saken för dem ikväll, en liten överraskning, blir att de faktiskt kommer kunna få hålla den faktiska singeln i handen. Missa inte det här. Alldeles snart. Här inne på... Idag är det första dagen som Play Single Famous släpps. Och tjejerna är supernervösa. De ska upp här på scenen snart och sjunga den för första gången. Och de är lite nervösa att det inte ska komma så mycket folk. För att de är inte så stora än. Vi håller på. Vi börjar ju precis. Men det ser ut att börja bli en hel del faktiskt. Så det känns riktigt bra. Man här någonstans. Anders? Ja, det är kul om du skiter i att titta på prylar nu och kommer hit istället. Jag fick gratis kaffe. Ska jag vara där uppe också? Ja, det tycker jag. Kom. Play satte jag ihop när de bara var 12-13 år, för er som inte vet det. Deras framgångshistoria började verkligen från noll. De åkte runt på just sådana här signeringsturnéer. Du stod två i publiken första gången med armarna i kors och fnös. Men de där två blev tre, blev fyra, blev fem. Till slut hade de 23 000 i publiken varje gång de uppträdde. Och sålde slut på stora arenor. Vad jag vill att ni ska komma ihåg, det är att det här är deras första framträdande sedan 6 år tillbaka. Jag känner mig faktiskt jättestolt att jag, Anders och Andreas har kunnat få ihop det här på så kort tid. Och nu gäller det bara att kämpa. Kämpa vidare. Nu är dörren öppen. Ser oss. Jag heter Anais. Jag heter Fanny. Och jag heter Sanne. Och det var vi som var Play. För mig, från att faktiskt känt Anais och Fanny sedan de var 12 år. Och känt att de borde göra det här. De borde stå på scenen igen. Jag var ju så otroligt ledsen när de slutade i Play. Och på något sätt nu känns det som cirkeln är sluten. Att vi kör igen. Vi ger det en chans till. Man blir lite sentimental när man tittar tillbaks på den här perioden. Vi var uppe i Kläppen och åkte skidor, hade riktigt kul ihop. Och vi var i USA och gjorde videon, vi spelade in de här låtarna. Och en sån här stress skapar en otrolig gemenskap också. Man blir som en familj när man är så på varandra hela tiden. Och nu är det slut och det känns lite sådär, ja, lite trist. Samtidigt som det börjar för Play. Round, round, get around, I get around, yeah, get around, round, round, I get around, I get around. Alltså det här känns vansinnigt roligt, men det är lite konstigt att skriva sitt namn på en bild på sig själv och en CD-skiva. Det gick så bra att uppträda. Det var roligt att göra det tillsammans för första gången. Och jag tycker vi hade bra feeling på scen. Det här var ju på något sätt som en uppvärmning, för ikväll så ska de spela på Malmen. Och då är det på riktigt. Jag har ju satt ihop nu då spelningen ikväll på Malmen. Och jag hoppas att tjejerna gör ännu bättre från sig nu. För de gjorde kanon ifrån sig nu. Men nu är det ju stor publik. Nu blir det kanske uppåt en 300. Jaha, du har bjudit in så många? Ja, jag har fixat. Spännande. Jag tror det kommer så många. Är det spännande? Ja, det är jättespännande. Jag har... För du skickade ut inbjudningen. Det är inte så att, inte... Nej, att du glömde det? Jag har skrivit på vanliga papperslappar och skickat ut i hela mitt område där jag bor. Och gått och delat i lådan. Ja, där ute. Okej, okay. Där bor ju tre bönder och en höna. Ja, en höna. Det är de bönderna som kommer. Och hönan. Perfekt. Eller kanske du kunde komma.